Vad är en text? Det är vad den här presentationen ska handla om. Den är gjord som en introduktion till textgrammatik, alltså hur man komponerar texter överhuvudtaget. Men i och med att det är någonting som man håller på med på alla nivåer i svenska så är det här en väldigt viktig genomgång för alla som läser svenska egentligen. Vi ska titta på vad en text är i den här presentationen. Sen finns det ett antal andra presentationer som går in lite mer på hur en text är uppbyggd och så men här, här har vi själva grunden. Alltså, vad är en text? Du som läser en kurs i svenska förväntas läsa en massa texter. Du förväntas också skriva en massa texter. Och innan man sätter igång med det är det bra att fundera över den här frågan så man vet vad man ger sig in på. Eh, vi kan börja med en definition av det här ordet text. Eh, det här är en delvis hemsnickrad definition men jag har tagit det från, från ett antal olika böcker om, om ja, textanalys och hur texter är uppbyggda och så. Eh, och så ska jag försöka förklara de här sakerna. Eh, min definition av text består av fyra stycken eh, olika delar egentligen. Så här säger jag. För det första, en text är ett skrivet eller muntligt påstående. För det andra, en text är meningsfull i sitt sammanhang. För det tredje, en text hänger samman språkligt. Och slutligen, en text är självbärande. De här sakerna är inte helt självklara så jag ska ägna resten av presentationen åt att försöka förklara vad jag menar med de här sakerna. Vi ska ta de här olika fyra punkterna en i taget. Vi börjar med den första. En text är ett skrivet eller muntligt påstående. Det betyder att texten ska säga någonting. Det är det man menar med ett påstående. Att det är skrivet eller muntligt, det här är typiskt just... Alltså rent vetenskapligt definierar man en text som antingen skrivet eller muntligt. Det skulle kunna vara en bild också men i det här sammanhanget så, så jobbar vi just med skriftligt och muntligt. Och då är det bra tycker jag att ha det som en utgångspunkt att EGENTLIGEN så är skillnaden inte så stor mellan om man håller en muntlig presentation eller om man skriver en text och presenterar något. Upplägget, grundtänket, är egentligen detsamma. Sen ställs ju lite olika krav för att det blir olika medier, olika situationer när man skriver eller när man talar. Förstås. Men grundidén är ändå detsamma. Att texten, muntlig eller skriftlig, ska säga något. Och vad betyder det då, att den säger något? Ja, det kan betyda massor av olika saker, men några exempel på att en text säger något är till exempel att den berättar en upplevelse Den uttrycker en åsikt i en fråga Den redovisar information Den berättar en historia Eller den redogör för skribentens tankar i en fråga här är några exempel på, på vad, vad som kan menas med att en text säger något. Beroende på vad en text säger så får den ju lite olika utformning och så förstås. Och där kan man tala om, ja, Här kommer vi in på nästa just att det blir olika texttyper. så Punkt två. En text är meningsfull i sitt sammanhang. Ja, där hänger ju lite ihop med den föregående just att beroende på vad det är man ska säga så blir det lite olika situationer. Och för olika sammanhang, olika situationer, så säger man att det då finns olika sorters texter. Man pratar om texttyper eller, med ett lite finare ord, genrer. En genre, flera genrer. Det där kommer du ganska garanterat att stöta på mer, just att det är olika sorters texter du ska skriva. Det viktiga här är då att för att en text ska funka i sitt sammanhang så ställs lite olika krav på olika sorters texter. Det handlar dels om just vad den ska säga men det handlar också om vem den riktar sig till. Och här kommer vi in just på sammanhanget, situationen. Om vi tänker på några olika vanliga typer av texter så inser vi nog ganska snabbt att det ställs väldigt olika krav på hur man skriver dem. Jag kan ta till exempel här. Sms, ja. Sms skickar man normalt till en enda person. Man kan skicka mass-sms också men om vi tar normalfallet här. Ofta är det en person som man känner och det gör att man kan skriva sms väldigt kortfattat. Man kan använda ett språk som man själv och kompisen känner, båda har koll på. Och man kan hänvisa till saker och ting som inte nödvändigtvis står med i smset. Just därför att det är till en person som man kanske har upplevt saker och ting tillsammans med eller i alla fall att man känner varandra och därmed så kan man skriva på ett sätt som gör att en, att en utomstående skulle inte förstå riktigt vad det SMS betyder. Statusmeddelande på Facebook? Ja, vem riktar man sig till då? Ja, man kan ju rikta in dem där på lite olika sätt men ofta riktar det sig ju då till alla de man har som kompisar på Facebook. Så det är en lite större grupp, det är inte bara en enda person. Men... Det är fortfarande sådana som man känner någorlunda, eller i alla fall har någon slags relation med förhoppningsvis eh, Och därmed så kan man kanske också uttrycka sig ganska talspråkligt, eh, ganska vardagligt och så och de flesta kommer förstå ändå eh, De som inte förstår kanske inte är ens är riktiga kompisar eh. Sen om vi går vidare, de här sakerna det är ju typiska vardagstexter som de ganska många skriver. Sen går vi in på det man mer jobbar med i skolan. Jag till exempel att skriva en tidningsartikel. Ja, då börjar det skilja sig ganska mycket från de här tidigare två texttyperna. Vilka är mottagarna? Ja, det det kan ju vara vem som helst. Om man skriver en tidningsartikel, då kan ju vem som helst som i för att talar samma språk köpa den där tidningen, läsa den där tidningsartikeln. Lärobokstext skiljer sig också lite. Tidningsartikeln ska ju förhoppningsvis locka, vara intressant att läsa. Det är viktigt för journalister att skriva på ett sätt som lockar in folk. Riktigt så gott ställt är det inte med läroböcker i många fall. Läroboksförfattare kan kosta på sig att vara jäkligt tråkiga tyvärr eftersom folk ofta är tvungna att köpa deras böcker. Det är kanske inte är så bra men tyvärr ser det ofta ut så. Då. Det finns bra läroböcker också förhoppningsvis. Sen finns då roman. Ja, och då är vi åter tillbaka till att Ja, den som skriver en roman behöver ju verkligen kunna intressera sina läsare annars, annars ställer det nog inte så bra. Så det blir liksom lite olika situationer beroende på vad det är för slags text man ska skriva. Och det som gäller för när man skriver ett sms, funkar liksom inte när man ska skriva en tidningsartikel eller en roman. Och tvärtom också förstås, den som försöker skriva en roman i ett sms-meddelande får nog vissa problem. Kanske. Tredje punkten. En text hänger samman språkligt. Ja, vad menar jag med det här? Ja. Rent språkligt så är en text sammansatt av ord som bildar meningar och de här meningarna de bildar stycken. Och för att en text ska funka, då måste det här hänga ihop. Det betyder att orden måste bilda fungerande meningar. Meningarna måste i sin tur bilda fungerande stycken. Och slutligen så måste styckena hänga ihop med varandra. Eh, funkar inte någon av de här delarna, då funkar inte texten heller. Då blir den väldigt konstig att läsa och eh, ja, kommer inte att fungera helt enkelt. Vi ska ta några exempel för att tydliggöra det här. Eh, här har vi ett exempel och då kommer jag fråga, är detta en text? Snåla uppdaterat i Karlsson feberheta på halv morgonen. det minusgrader förbjuden har på i upprop att som bryter. Ja, vad säger du? Är det här en text? En del kanske skulle hävda att det är det för att det är någonting nerskrivet. Men utifrån min definition då i den här presentationen så är det här inte en text. Varför inte då för? Jo, därför att det finns inget sammanhang mellan orden här. Det är ord skrivna rakt upp och ner. Det är... Skulle kunna vara liksom slumpmässigt tagna ur en ordbok eller man liksom blundat och pekat på ord på måfå i en tidning. Då kan man få ett sånt här resultat. Det blir inget sammanhang mellan orden. Det här är inte begripligt. Sen, sen kan man förstås sitta och tolka sånt här och fundera över så här, åh, vad, vad ligger emellan här? Kan det finnas en betydelse i detta? men då är det ju... Ja. Det är lite väl, lite väl extremt skulle jag hävda. Det här är liksom ja, taget på måfå. För att det ska vara en text så ska det vara, ja, finnas en tanke bakom. Det ska finnas ett sammanhang. Eh, om det inte finns något sammanhang så kan förstås vi människor försöka läsa in ett. Men det betyder inte att sammanhanget finns där. Exempel två då? Nu ska vi titta på den här? En bil körde just förbi huset. Bilen som president Kennedy åkte i var svart. Svart är ett ord med fem bokstäver. Bokstäverna i det kyrilliska alfabetet ser lustiga ut. Ja, vad säger du? Är det här en text? När jag börjar läsa den här, då tänker jag först att det känns ganska bra. Eh, orden bildar ju liksom vettiga meningar, när en bil körde just förbi huset. Det förstår jag alldeles utmärkt. Eh, när jag fortsätter det där. Bilen som president Kennedy åkte i var svart. Mmm, då ska vi se här. Är det alltså bilen som just körde förbi huset? Är det samma bil här i nästa mening? Det kanske det är. Och i så fall så funkar det fortfarande. Så vi fortsätter. kommer vi sen tredje meningen. Svart är ett ord med fem bokstäver. Vänta. Nu blir det någonting konstigt här, skulle jag säga. Eh, först så handlar det om en bil. Sen plötsligt börjar det handla här om o själva ordet svart. Svart är ett ord med fem bokstäver. Eh, det här börjar vi, liksom, varningssignalerna börja skjuta. För det här är inte heller en text. Som sagt, orden bildar meningar men det finns inget sammanhang mellan meningarna. Börjar vi titta noga på den här så ser vi att varje mening funkar för sig men de hänger inte ihop med varandra. Det, som, det enda sammanhang som existerar här är ett rent ordmässigt. Eh, sammanhanget mellan första meningen, en bil körde just förbi huset, och bilen som president Kennedy åkte i var svart, det är just ordet bil som återkommer. Och sen kommer då svart finns i mening 2 och då börjar mening 3 som handlar om svart. Och sen kommer då svart är ett ord med fem bokstäver så kommer bokstäverna i det kyrilliska alfabetet att se lustiga ut och den här typen av samband är så det är så svagt så, så det här funkar inte som en, som en text överhuvudtaget hade det handlat om den här bilen hela vägen då, då hade, det, hade det varit en text men så är det inte här utan det, varje mening handlar om en ny sak och då brakar sammanhanget ihop totalt Tredje exemplet. Är det här en text? Många föräldrar är bekymrade över att de har barn som är vänsterhämta och funderar ofta på om de inte borde försöka rätta till detta fel. På detta svarar de flesta experter bestämt nej. Om en människa är bäst på att använda sin vänstra hand ska man helt enkelt låta henne göra det. känns det så här långt? För min del känns det ganska bra. Jag eh, kan fundera på vad det här handlar om. Nu kommer ett nytt stycke! Titta! Enligt psykologerna kan stark stress vara en bidragande orsak till att man börjar gå i sömnen. Men bilden kompliceras av att det finns många väldokumenterade fall där sovande människor varit uppe och gott utan att någon stress varit inblandad. Ja, vad säger du? Blir det här en fungerande text? Ja, jag skulle säga att det här inte är en fungerande text Här finns det sammanhang mellan meningarna Som sagt, det första stycket här kändes svettigt det handlar om vänster va? Vänsterhämtet, ska man rätta till vänsterhänta barn? Nej... Men sen kommer nästa stycke här som handlar om... Ja, vad handlar det om? om? varför man går i sömnen. Alltså styckena handlar om olika saker och då funkar det inte som en text. Återigen så är det... Nej, varje stycke... Alltså hade stycke två fortsatt handla om vänsterhäntighet. eller kanske hur man ska på något sätt ta hand om barn eller något sånt då hade det kunnat gå ihop liksom. Men nu börjar det istället handla om att gå i sömnen. Varför gör man det? Och då är det väldigt olika saker plötsligt. Så det här funkar inte heller som en text. Jag kan man ju undra hur ska en bra text se ut då? Men det är ju någonting som får komma under den kurs i svenska du läser. Att då faktiskt titta på riktiga texter som förhoppningsvis är bra. Och inte de här konstruerade exemplen som jag har gjort här. Slutligen då, en text är självbärande. Ja, det jag menar med det här, det är alltså att en text ska vara självbärande, att den måste kunna fungera för sig själv. Det vill säga, att den ska vara förståelig utan att man behöver läsa andra texter. Exakt hur det här ska funka beror på sammanhang och mottagare. Vi var inne på det här med sms-meddelanden tidigare. Sådana kan vara väldigt kortfattade just efter att man skriver till en person som redan känner till en massa. Så därför så behöver man inte bekymra sig så mycket för det. Men om man skriver saker och ting i skolan, då är det ju ofta så att det ska vara riktat åt allmänheten. Tänk dig att du skriver en tidningsartikel eller en vetenskaplig rapport eller något sådant och då ska ju liksom vem som helst egentligen kunna förstå det där. Och då krävs det just en tydlighet. Det krävs att man inte ska behöva läsa andra texter. Jag brukar lite jämföra med att en text är liksom som en konstruktion, lite som ett sånt här korthus. Va? Det krävs att det finns en massa delar där för att hålla upp hela strukturen. Finns inte de där delarna där, då rasar liksom hela kort korthuset ihop och då, då funkar det inte. På samma sätt är det ju ungefär med en text. Jag ska ta några exempel på just hur en del ibland skriver och sen kommer då en kommentar, varför funkar inte det här? Varför blir det inte självbärande? Här är ett exempel från en recension till exempel. Det kan det stå så här. jag läste en bok. Jag tyckte den var bra först, men sen blev den dålig. Ja, ska man kommentera det här så säger jag så här: att det här, det blir obegripligt för läsaren För det första, vad var det för bok? Talar du inte om vad det var för bok då blir det ganska obegripligt Det går inte att ta reda på någonting, man förstår ingenting av det här Sen, vad handlade den om? Om du nu ska presentera en bok och komma med ett omdöme om den då krävs det att du också redogör för handlingen på något sätt så att den som inte läst boken kan förstå någonting av ja, vad boken går ut på. Och sen när man kommer med ett omdöme som <hör> bra eller dålig då krävs just att man talar om varför man tyckte den var bra och vad var, vad var det som gjorde att den sen blev dålig? Har man med de sakerna, då får man ett resonemang och då går det förhoppningsvis att förstå texten. Den kan ju det i sin tur vara tydligt eller otydligt men ja, så länge det finns med så brukar det, brukar det funka i alla fall. Exempel från en debattartikel, om man ska argumentera. Lisa har fel. Kärnkraft är inte alls bra. Vad är problemet med det här? Varför blir inte det här självbärande? Alltså, läsaren får ingen möjlighet att hänga med här. Vem är den här Lisa? Eh, varför tycker hon att kärnkraft är bra? Och hur har du som skriver texten tagit reda på vad hon tycker? Allt det här behöver framgå. Och sen då, ja, varför håller du inte med? Vad är det som är problem med det hon tycker då, det hon hävdar om kärnkraft? Eh, det här är naturligtvis sånt som man behöver träna på och lära sig och det är ju sånt som ska ingå i svensk kursen då. Att du faktiskt får lära dig hur du refererar till någon annan som den här då. Lisa har förhoppningsvis skrivit en text som du har läst och då gäller det att det framgår att Lisa har skrivit den här texten och i den här texten säger hon det här och det här. Och det stämmer inte därför att då får du en fungerande argumentation och din läsare förstår ja, dels vad Lisa tycker men också varför du tycker att det Lisa tycker inte stämmer.